jobbar jag på Centraleri underhållning. Det är underhållningsbranschen. Adressen är Alingsås. Han har jobbat här i 16 år. Bara 4 år på heltid. Jag har en liten present till dig då. Jag fransar det, så kan du värma lite grann. Oj, då blir det en trollstav. Det försvinner helt. Kommer fram här i knäverket. Tack. Nu blir du lite avundsjuk här, Janne. Ja. Alltså, då gör vi så. Då delar vi den så har vi den. Tack så mycket. Du ska komma fram din hand. Så här har jag en läderkopp och en liten boll. Och det kommer antingen vara i hans hand här. Så, eller så kommer den vara i min ficka. Och om du gissar rätt när jag frågar dig så vinner du 100 kronor. Av Hägget IT. Är han där? Nej, den var i fickan. Men Clementin, var fick du den ifrån? Om han dessutom hade haft en tomat. Vision. Att göra människorna gladare och företagen mer livskraftiga. Exempel på bra referenser till mig. Säljansvarig på konferensanläggningar, ansvarig för marknad, event och personal, festfixare, eventmakare eller arrangörer. Utbud, dels gör jag mingel och bostrolleri, vad är det ni såg lite grann nu? Jag trollar händerna på folk, antingen vid välkomstmingel eller mellan rätterna på middag så går jag runt och bryter isen med lite magi igen av folk. Jag gör showen i egen person. Men min stora grej är Mr. Jacobi. En galen 70-talsfigur som svassar in på svängelska till 70-talsdiskomusik i platådagen och påstår sig vara en internationell trollkarl. Han hör på språket att han inte är riktigt hemma och det går inte hans väg, men det blir trolleri ändå. Förmedlar även barnunderhållning och så har jag goda kontakter med trubadurer. 10 skäl att välja svensk trolleriunderhållning. Svensk trolleriunderhållning ser till att publiken har roligt och skrattar. Jag kanske inte hinner läsa igenom alla här. Att det blir en proffsig inramning, ljud, ljus och scen. Jag kommer återkomma till det, så kommer ni förstå lite mer om det. Samarbeta är det gärna bra med arrangörer och köp och så vidare på plats, så att man jobbar tillsammans med arrangemanget. Jag tänkte återkomma till det här då med att det blir en proffsig inramning för festen då. Man kanske vill ha den i sin egen matsal på jobbet eller till och med på lagerlokalen ibland som man har de dukat upp och det ser rätt brötigt ut. Och där står jag och bara, ska jag stå här och trolla? Okej då, då sätter jag upp mitt ljud. Så det låter riktigt bra. Och så bygger jag en liten scen. Så att det kommer upp lite så folk kan se. Och så händer det ju ganska viktigt eftersom det är visuellt det jag jobbar med. Och så en bakgrund så blir det lite snyggare. Sätter upp ett backdrop som det heter. Och monterar sen också ljus. Och när man har då tänt upp ljuset, vilket vi gör här nu. Då kan man ju släcka ner lokalen så det blir lite mysigare. Genom halsen och den kommer gå hela vägen. Och ner där. Ja, men det är inte alls. Ursäkta. Jag kommer att behöva er hjälp. Några frågor på det?